Där, nu tänkte jag baka bröd. Och i det här receptet som jag tänkte göra så finns det en temperatur för brödets sluttemperatur. Men det finns också på ugnen så finns det ett sånt här sjätte sinnefunktion för bröd. Men för sjätte sinnefunktionen kan man inte använda termometern, den inbyggda termometern. Så därför tänkte jag ska ändå göra två stycken bröd. Så jag tänkte att jag ska jämföra lite och testa att göra ett bröd med sjätte sinnefunktionen. Och sen gör jag ett bröd med vanlig varmluft och då använder jag också termometern. Så får vi se om vilket som verkar funka bäst.